Ciao Lupa, welcome to the new video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och att världen får till det oss helt enkelt. I dagens video tänker jag testa med The Brine Slickers. Så här. Och ja, vi testar. Jag ska vara en annan till den andra. Det är ju rantag typ. Ja, men gjorde. Ja. Lite sur var den. Och löper lite bra på tungan. Rolig sak helt enkelt. Brine Liquors. Betyg som 0-10. Ja, en 6 av 10 helt enkelt. Jag har pratat in den här videon, så syns vi i nästa video. Tja, tja.